Hej, jag heter Carl Norli-Markay och är projektledare för AI for Impact. Ett projekt som nu snart efter 2 år går mot sitt slut. Och det har varit en fantastisk resa. Vi har träffat så många inspirerande och smarta personer. Vi har tacklat samhällsutmaningar på ett kreativt och empatiskt sätt. Vi har skapat plattformar och nätverk för att dela kunskap, lärdomar och erfarenheter. Det har varit 2 år fyllda med spännande projekt och aktiviteter. Med den här filmen vill vi visa på den resan. Syftet med det här projektet var från start att stärka icke-vinstdrivande organisationer och samhällsentreprenörer i deras AI-arbete. I AI for Impact har vi jobbat med 3 övergripande mål. Det har varit att ta fram konkreta användningsfall att informeras och inspireras av. Det har handlat om att bygga en förståelse och kunskap om hur AI kan användas för samhällsnytta. Det 3:e målet handlar om att skapa en plattform för både samverkan och kunskapsdelning. För att nå projektets mål har vi arbetat med flera delaktiviteter. Vi började 2024 med ett talangprogram. Senare under hösten så etablerade vi Civilsamhällets forum för ansvarsfull AI. Vi startade också en serie nätverksträffar. Under våren 2025 var en av höjdpunkterna ett hackathon där vi fokuserade på att tackla samhällsutmaningar. Under sommaren sedan 2025 så gjorde vi ett nytt talangprogram. Och nu under hösten 2025 har vi drivit en AI-accelerator för civilsamhället. För att öka kunskapen om hur AI kan användas för att skapa samhällsnytta behöver vi konkreta användningsfall att lära och inspireras av. Därför startade vi ett talangprogram som utgick från ideella organisationers verkliga behov och utmaningar. Och där deras domänexpertis kombinerades med studenters tekniska kunskap om AI. I juni 2024 samlade vi 5 organisationer med olika behov och parade ihop dem med studenter som tillsammans då jobbade i 10 veckor på att ta fram lösningar. Och vi ska titta på de projekten och en bra plats att börja är här. Jag går här längs vattnet och känner mig rätt trygg. Men det är inte alltid vi tänker på de organisationer och personer som tillhandahåller den tryggheten förrän vi behöver den. Och en av de organisationerna är Svenska Sjöräddningssällskapet. Sjöräddningssällskapet är en ideell organisation vars huvudmål är att rädda liv till sjöss. Vår bild av AI innan vi började det här projektet är att det är något abstrakt som finns, som alla pratar om men som ingen egentligen riktigt vet vad det är eller hur det påverkar oss. Vi ville ha en förståelse om hur en motor egentligen fungerar och vad är normal data och driftsdata från en motor som mår bra. Den datan som vi analyserat är ju den som Sjöräddningssällskapet redan samlar in på sina båtmotorer. Den har ju inte Sjöräddningssällskapet alltid tid att själva kolla igenom eftersom att det är väldigt mycket data som de får in på alla sina båtar. Och det har ju varit sensorer som sitter på motorn. Så det har ju bland annat handlat om varvtal, tryck i motorn, värmen i motorn och hur mycket bränsle som förbrukas och så vidare. Så det vi har gjort är att vi har byggt en modell som jämför all data som kommer in. Så ser vi, är det någonting som ser konstigt ut här som man kanske inte hade sett med mänskliga ögat om man ska säga så. Och det är ju jätteviktigt för att vi ska kunna förutspå då kanske ett haveri. Se vilka båtar vi behöver fokusera på för att minimera ett stillestånd. En räddningsbåt som ligger still kan ju inte rädda liv och då kan vi inte genomföra vårt uppdrag. En fördel med att ta in talanger till sin organisation är att de ofta kommer med ett nytt perspektiv. De ser saker på andra sätt och gör att man som organisation kan få en kickstart och komma lite snabbare fram i sin AI-resa. Vilket ofta brukar göra att hela organisationen sen hänger med på det tåget. Och UNICEF jobbar för att hjälpa barn att få bättre förutsättningar att uppfylla sina rättigheter. They wanted us to help them build a tool that predicts when someone is likely to cancel their subscription. And secondly, we also implemented a tool that would allow them to understand better their data, to get insights from their data. Det ska hjälpa oss att göra ett bättre jobb och hjälpa fler barn. Det är väl det som är förhoppningen. Mind. Their goal is to provide mental health awareness resources as well as suicide prevention. Our project with them is to make publications more understandable. There's a lot of research in that field and it can be kind of hard to digest sometimes, so it'd be nice to have something that helps you along the way.
Vi har jobbat mot Röda Korset för att programmera en app som de kan använda för att kommunicera med ukrainska flyktingar. Vi använder AI som är liksom mest heta och nytekniska ämnen som finns. Samtidigt som vi då hjälper liksom volontärer och flyktingar. Så det är en sjukt cool kombination av de två grejerna. Vi jobbar ju då med sociala entreprenörer. I processen när man ska starta sitt företag så är det väldigt mycket jobb som måste göras med forskning på bakgrund, problemanalys. Och är man inte väldigt stark inom forskning, vilket de flesta inte är, så är det här väldigt tidskrävande och väldigt svårt och man vet inte var man ska börja. Our project is based on a web app that help social entrepreneurs in the research process to define properly their social issue and present it to investors so they can fund everything. Det är rätt unikt att komma in som en student under en sommar och få ha totalt ägandeskap över en produkt som kan gå hur långt som helst. Det bidrar till att jag har fått bättre självförtroende i vad jag kan utveckla och göra. Jag ser att det man gör faktiskt kan skapa nytta. Det absolut roligaste det var när jag fick se med egna ögon då, de här graferna och resultatet som presenterades. Det var en aha-upplevelse. Här har vi någonting som faktiskt är konkret och faktiskt kommer hjälpa oss. Vi är väldigt glada att ha tagit det steget. Jag tror det finns del 2, 3 och 4 att bygga vidare på. Det finns massor med möjligheter tycker jag. This summer has had really wonderful people that are also working on the same kind of problem, and networking with them and making friends and sharing solutions and problems has been a wonderful experience. Nu har det gått ungefär 1,5 år sedan talangprogrammet avslutades. Och vi är såklart nyfikna på vad hände efter de här 10 veckorna. Så vi är på väg för att träffa Johanna Nilsson och Reach for Change för att höra om hur de arbetar med AI idag och vad talangprogrammet har inneburit för dem. Under talangprogrammet så fick vi en AI-produkt som är en research assistant. Efter att talangprogrammet var slut, då förfinades den lite och sen så släppte vi den som open access via vår hemsida och vem som helst kan använda den. Vi har även integrerat den i den verksamhet som vi bedriver själva. Så i då våra inkubatorer som vi har i Sverige, i Etiopien, i Ghana. Även tillsammans med partners så jobbar vi i många olika länder. Idag jobbar vi i Ukraina med till exempel med kvinnliga entreprenörer i Ukraina. Även de har tillgång till vår research assistant. Vi jobbar i olika delar av Europa, Östeuropa. Vi har både den som är aktiv del utav våra egna verksamhet, att man får utbildning i hur man använder research assistant, men också att den helt enkelt finns och är öppen för alla entreprenörer som är intresserade. Jag tror att från att bara vara det här är spännande, så kan vi nu börja mappa ut alla de här olika sakerna och börja förstå vad behöver vi. Ju mer vi kan utveckla även då den här AI-produkten som vi gjorde med talangprogrammet, så kan vi också göra vår tjänst bättre. Den tjänsten som vi tillhandahåller entreprenörerna med. Och ju mer vi kan göra den bättre, då får ju de bättre stöd, vilket gör att de kan bli bättre. Och så går det ju i flera led. Och även att vi kan stödja dem i att använda AI på ett annat sätt. För det är ju entreprenörer som kommer till oss och är med i våra program. Vissa kanske aldrig ens har funderat själva på hur de ska ta sig in på den resan och hur det kan effektivisera deras arbete. Och där finns ju också potential i hur man kan se ringarna på vattnet, i hur det sprider sig vidare. Som vi precis såg går det att göra mycket med AI. Det här är projekt fyllda med lärdomar och resurser som är relevanta för många fler. I nätverksträffarna ville vi lyfta konkreta exempel från verkligheten som har gjort nytta och ge en boost till den kunskapsdelning som behövs i civilsamhället. AI Sweden har ett väldigt kompetent partnernätverk som är ett ekosystem av engagerade personer och organisationer som gjort egna AI-resor och som hjälpt andra. Ja, det här nätverksträffen är superspännande tycker jag. Vi många delar liknande utmaningar i vår bransch, till exempel datasäkerhet, hur säkert det är att träna på deltagardata. Så det fick vi diskutera lite mer och sen fick lite nya idéer också kring vad man kan göra med AI och så vidare. Vad finns det i marknaden?
Det är kul att hela tiden känna att när man får den här typen av föreläsningar så dyker det hela tiden upp massa inspiration. Man blir liksom, så där ska jag göra när jag kommer tillbaka till jobbet. Det är otroligt värdefullt och värdeskapande att både få träffa andra civilsamhällesorganisationer men också att få träffa AI-experter på olika sätt och just att kombinera det här och spåna både utmaningar men också lösningar tillsammans. Jag tror att vi står inför ganska liknande utmaningar som många andra organisationer, både inom civilsamhället men också andra branscher. Och det är ju verkligen att ta tillvara på den nytta och det värdet som AI kan skapa. Inte minst genom automatisering av mycket arbetsuppgifter där vi kan lägga vår tid på andra, bättre och kanske viktigare saker. Nu har vi sett massor av spännande exempel på hur AI kan appliceras i verkligheten och hur vi kan dela dem. Men det är också viktigt att det sker på ett ansvarsfullt sätt. Men vad betyder egentligen ansvarsfull AI kopplat till den här sektorn? Det ville vi ta reda på. Och därför samlade vi ett forum bestående av 12 representanter från olika delar av civilsamhället. Målet var att ta fram riktlinjer och bästa praxis på hur civilsamhället kan förhålla sig till just ansvarsfull AI. Och resultatet, ja, det ser ni här. Jag har representerat Rädda Barnen i forumet och för oss har varit verkligen superviktigt att kunna vara med i de här diskussionerna kring ansvarsfull AI. I stort tycker jag att det är viktigt att visa att civilsamhället finns som en aktör, även om vi inte alla är en enda gemensam klump som har exakt samma intressen, så är det viktigt att visa att vi finns och att vi skulle kunna vara väldigt duktiga medspelare i utvecklandet av AI, eftersom vi är specialister inom våra respektive områden. Och det är jag väldigt tacksam över då, att ha kunnat få vara med här och se en sån möjlighet. AI finns överallt nu för tiden. Vi måste tänka in på vår roll, vilka delar av samhället representerar vi. Civilsamhällesorganisationer rent historiskt har haft en superviktig roll att kunna förändra, att kunna bidra till systemförändring för allas bästa, om man tänker så. Och på samma sätt behöver vi komma in i det här samtalet kring AI. Samtidigt har vi också diskuterat kring hur AI kan hjälpa oss igen att gå tillbaka till vår sakfråga, till vår ändamål och kunna ha den här möjligheten att kunna bygga på nytt, att kunna vara innovatörer för samhällets bästa. Vi hoppas ju på ett sätt att organisationer som kanske inte varit med i det här forumet nu kan titta på det som vi har gjort och levererat och dra nytta av det så att det funkar på deras sätt och på deras villkor. I bästa fall så tjänar man både tid och någon slags kvalitet kanske på att bygga vidare på det som vi har tagit fram gemensamt. Så det hoppas vi på. Materialet kommer att kunna vara användbart för organisationer som börjar bli mer och mer nyfikna på AI, försöka avdramatisera det, visa att här finns verktyg också i Sverige. Ni måste inte söka er till USA eller Tyskland eller så, utan även här har civilsamhället, en del av dem, påbörjat ett arbete som absolut inte är stillastående och inte färdigt, men det är en start och här finns verktyg och inspiration att få. Forumets arbete med riktlinjerna och verktygslådan publicerades i juni 2025. Och nu är vi här 6 månader senare och såklart nyfikna på hur har det här använts. Och vi kan konstatera att redan nu så är det flera organisationer som har börjat använda de här riktlinjerna som underlag i sin digitaliseringsstrategi. Vi ser även att flera har vävt in det här i sina ledarskapsutbildningar och vi har såklart använt det i våra insatser mot civilsamhället. Inte minst genom vår AI-accelerator. Men det är inte bara civilsamhället som varit nyfikna på det. Vi har också sett ett intresse från andra sektorer. Nu hoppas vi att fler ska få upp ögonen för verktygslådan för att själva känna sig trygga i att kunna köpa, utveckla och använda AI på ett ansvarsfullt sätt. Hur går vi då från princip till praktik? Hur tillämpar vi AI på ett ansvarsfullt sätt? Det var någonting vi vill utforska vidare.
Därför bjöd vi in den 13 mars 2025 till ett stort hackathon på Googles huvudkontor här i Stockholm. Och då samlade vi både AI-experter och ideella organisationer för att lösa 10 olika utmaningar. Och för att ge en liten extra morot så fick det vinnande teamet 100 000 kronor att vidareutveckla sin idé med. Och så här såg det ut. This particular hackathon is solving real challenges that real people have. By the end of this hackathon, I feel that no one will be like losing. Everyone has to gain from it. We are in the AI revolution. Let's do it for the best. I'm always curious about applying AI to different topics. And I think it's great when you have some ideas that have a clear impact or have some kind of society outcome. With the tools we have nowadays, there's some very simple things we can do to actually solve a big problem quite fast. AI är inte så läskigt ändå och kan faktiskt hjälpa till med att kvalitetssäkra vårt arbete så att vi faktiskt jobbar med det vi ska göra. And who can be the winner? Impact Propagators för föreningen FVO. Stort grattis till föreningen FVO som tog hem första platsen. Impact Hack blev en riktig succé. Och många av de här organisationerna som deltog fick ju blodad tand och blev nyfikna på att utforska vidare vad AI kan innebära för dem. Och även vi vill ju veta hur vi kan använda AI i fler case. Så därför slog vi ihop våra påsar med 2 andra projekt på AI Sweden och bildade Public Innovation Talent Program. Det var totalt 4 talangteam. 2 av dem kom från civilsamhället, där idén var Världsnaturfonden som tittar på klimatavtryck och hur de kan använda AI för att på ett bättre och mer effektivt korreläsa deras WWF-magasin, men också titta på AIs klimatavtryck och hur man kan spåra det på ett bra sätt. Det andra projektet var vinnarna från hackathonet, föreningen FVO, som tittat på hur de kan vidareutveckla det här projektet för att kunna applicera det i verkligheten. Hej, jag heter Robert. Jag läser Machine Learning Mastern på KTH. Mitt namn är Filip. Jag läser också Machine Learning Mastern på KTH. Kontaktet med FVO började med AI Swedens hackathon Impact Hack. Och där parades vi ihop med föreningen FVO och började den här diskussionen med hur vi kan börja effektivisera deras handläggningspipeline. Vi sökte till det här hackathonet därför att våran hantering av alla ansökningar upplevs som väldigt byråkratisk. Vi tänker att AI skulle kunna hjälpa både den sökande men också oss att göra allting mycket mer enkelt och hoppfullt. Så att vi får mer tid för ett möte med människor och mindre tid med byråkrati. Och till slut så var det ju en enorm succé och vi lyckades vinna den här hackathonen. Vilket har till slut lett till möjligheten att kunna slutföra produkten och integrera det i deras befintliga system. I många hackathons så går det därifrån med en prototyp eller enklare MVP. Att faktiskt få lära sig komplexiteten och hur mycket människor som ska blandas in i att tillämpa det i en organisation har ju varit otroligt lärorik. Och vi har ändå jobbat väldigt modulärt och försökt journalisera produkten så gott det går. Så jag tror att det finns mycket lärdomar att sprida i det här arbetet. Vi är ju väldigt nischade med våra kompetenser och med det vi arbetar med. Vi har ju ingen IT-avdelning eller någon AI-utvecklare och så vidare hos oss. Det här möjliggör ju att vi kan ta ett språng, ett tekniskt språng och också ett språng i hur vi arbetar. För att jobba med det här AI-projektet har ju gjort att vi på FVO får också utmana vårt sätt att arbeta och vad vi kan också se vad vi får för möjligheter framåt. Nu är jag på väg till en av deltagarna i vår AI-accelerator för civilsamhället. Det var ett initiativ som vi startade för att samla olika röster, olika tankar, olika perspektiv på AI-transformation. Under 5 träffar har vi jobbat med en grupp av 25 organisationer, totalt 34 deltagare, där de har fått jobba tillsammans i gruppdiskussioner och workshopövningar, men också lyssnat på expertföreläsningar från vårt partnernätverk. Och syftet har varit att ge dem verktyg och metoder samt också en förståelse för hur
de ska driva AI-arbete i sin organisation som förändringsagenter. Och hur har det gått? Ja, det ska vi höra nu från Britta Holmberg på Childhood Foundation. Acceleratorn kom i en väldigt bra tid för oss. Vi har jobbat under många år, sedan 2019, med hur AI kan användas för att bekämpa sexuella övergrepp mot barn. Så det har varit liksom en viktig fråga för oss under många år. Men där vi mest har fokuserat på hur AI kan användas liksom i programarbete. Vi har inte kommit långt när det gäller hur AI kan användas för att göra oss till en effektivare och smartare organisation. Vi, liksom alla andra civilsamhällesorganisationer, har ju väldigt begränsade resurser. Vi är oftast för få för det uppdrag vi vill utföra. Och att då använda AI för att både effektivisera men också hitta nya smartare sätt och ta bort det som vi inte kom in i den här sektorn för att jobba med administration eller sånt som är lite manuellt arbete, utan vi är ju här för att göra skillnad för barn. Och det tänker jag att acceleratorn kom precis i den tid där vi funderar väldigt mycket på det, där jag funderar väldigt mycket på det. Så den hamnade i ett läge där vi behövde få stöd i hur vi gör det. De lärdomar vi har dragit hittills, det är massa olika tankar, men det är ju börja i värdet, börja i organisationens, vad du är till för, börja där. Och den andra är data. Vad är det för data vi har i organisationen? Hur känslig är den? Hur strukturerad är den? Och ändå börja koppla ihop AI-lösningar med din egen data. Då tror jag att man kan komma jättemycket längre. Och det tredje är också sådana som jag, som inte är 32 och coola och täcka, utan de som är över 50 och som är ansvariga i organisationen. Har ett jättestort ansvar att ta tag i det här och också ta vårt ansvar för att driva en AI-förändring. Och det är någonting som jag har också blivit mycket tryggare i genom AI-acceleratorn. Så, nu är det dags att knyta ihop säcken och vi vill rikta ett stort tack till alla som varit med och bidragit till det här projektet. Till alla organisationer, till alla talanger, till alla hackare, till våra partners och kollegor. Och inte minst vill vi såklart tacka Google.org som har gjort det här möjligt. AI for Impact är ett väldigt bra projekt därför att det hjälper oss adressera en viktig målgrupp för samhället som kanske annars inte skulle komma framåt med användningen av AI i samma takt. Vi är ju här för samhällets bästa och sånt här projekt är ju ett av de här tillfällena när man verkligen känner att här gjorde vi nytta. AI Sweden har spelat en så otroligt viktig roll för att höja kompetensen i civilsamhället i Sverige på en ganska kort tid. Kontakten då med AI Sweden har ju inneburit att vi har kommit igång med någonting som vi har pratat om ett tag, men inte riktigt vetat hur vi ska komma igång. Det känns som att vi är med i en utveckling som är väldigt levande och framåt just nu. Nu bygger AI Sweden en bro mellan civilsamhället och experterna. Hela den här resan som vi har gjort med AI Sweden gör ju också att det är mycket högre möjlighet för oss att söka vidare på andra liknande saker. När vi ser andra utlysningar som har AI i sig. Förut så skulle vi nog hållit oss kanske tillbaka för att vi kände att vi kan inte gå på den där utlysningen för vi förstår inte riktigt det. Nu kan vi säga, jo men det kan vi. Och då kan vi ta oss vidare. Och det är då man också kan ta steg 2, 3 och 4 och sen kanske man längre fram i framtiden har en ännu mer utvecklad struktur för det. Är du nyfiken på att veta mer? Vi har samlat allt material på AI Swedens hemsida och på MyAI. Nu sätter vi punkt för det här projektet. Men arbetet med att använda AI för att hitta nästa generations lösningar på våra samhällsutmaningar fortsätter. Och det är en resa jag hoppas att vi ses på. Men för den här gången och för projektets gång så vill jag rikta ett stort sista tack